Bra! Upp i luften, jättebra! Blockera, hitta pucken. Erik, du tar några här. Bra Jakob. Full kontroll. Sidan. Härligt. Jag sitter som klistrad i plocken. Härligt jobbat Jakob! Ner! Och så kort i sidled. Bra, blockera! Bra! Kör vi sista nu Jakob! Titta på pucken hela vägen! Åja, bra Jakob!
Johannes. Du kommer ner. Du kommer nära pucken, Jakob. Nej, stopp. Titta på pucken hela tiden. Nej, ja, bra. Tjuva inte. Börja från stående och tjuva inte. Bra krigat, Jakob. Ge inte upp nu. Det ser bra ut. Bra! Gör det så att man inte står och dribblar med allt.
Och glöm inte byta också, grabbar.